take them, girl. Take them, girl. Ja, det kommer att vara hemskt. Mina damer och herrar. Let me introduce. Välkommen tillbaka till... Jag var den låten. Här börjar jag. Välkommen till... Brooklyn. Lilleput! Lilleput! Och kan svinna, Brooklyn. Fan, vad är snyggt här inne. Yep. Här kan man vara secret based, vet man, typ. Inte så secret, men... Inte så vill bara se, eller... Det är en cave. Vem försöker lura? Kom. Au! Vad fan gör? Ah, där! Jag tänkte... Första instinkten kom där. Vad fan gör du? Men sen kommer på det. Ingen pilbåge. Plus att det är ingen PvP. Nej. Jag tycker det var jävla massa caves här. Det är rätt mycket olja här. Ja. Yeah. Och skeletons. Ow, booty. Ja, jag tror inte vi filmade detta innan. Vi har satt upp kisten här och... Yep. Emil fuskar. Yeah. Han spanar allt. Yes, sorry. Eller inte, men ännu. Booty me down, down. Booty me down, booty me. Mat. Är en liten parasit i en liten... Elit. Ja. Okej, vi bara var mat. Booty me down, down. Vi måste verkligen sluta. Bort he. Bort he. Bort he med det här. Bort. Baby rappan. Nej, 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 killing your brother. Killing. What the fuck? What do you want me? Vill du ha, vad har du för pick? Sten. Sten. Jag får en kvart här. Certus quartius. Beauty mate down, down. What you do here? Men nej! Minecraft musik, fucking igen. Yeah. Nej. Har du en yxa? Nej, jo det har jag. En sten? Vad är vi, stenålder? Holy shit, vad här var djupt, dude! Ja. Yeah. Här var ju asdjupt. Jag vågar inte gå ner. Nej, för du blir redan när vi har åkt ubåt på GTA. Ja, det är skitläskigt. It's creepy as fuck. Du vågar i alla fall åka ner, jag vågar inte. Skiten sprängde sen trycket. Evigheter för att hugga ner. Egentligen hade det ju gått snabbare, egentligen huggit ner bit för bit än att stå här och... Yeah. What? What the? What? Uff! Jävla ungjävel. Jag menar, vi på här på Broken Putt älskar djur. Och barn. Not on that way. Not on that particular way. Varför fälls inte du? Because he's an gay. He's gay. Exakt, gay-träd. Idiot! Han har fått göra någonting mot gays. Habibu Rukan Putt har en sån mot gays. Nej. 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 Vad gör du? Bygger en... vad heter det? Du vet sån. Ja, du vet en sån. Ja. Sten. Exakt en sån bygg. Sten, du bygger sten. Du bygger en sten? Jag är sten. Mitt mellan är faktiskt sten. Nej, det är inte. Jo. Vad heter din pappa? Varför det? Jag bor med. Klas. Vad heter du? Nej, det är jag inte. Nej, nej.
Nicholas. I see what you did there. Nej. Eller jag tror du skulle ta hans namn som mellannamn. Nej. Jag har min pappas mellannamn. Det vet jag. Jag vet allt. Ja, jag är nere. Skött. Booty me down down. Booty me down down. Take some girl. It takes some girls. Yeah. We are living a small town. Det är världens fulaste hus. Vadå? Tack. Här liksom, där bajschoklad färgtak med... Jag har väl byggt form av det. Det är nästan samma form som vi har på alla. Nej, men jag menar, vad heter det? Alltså, färgerna tillsammans. Ja, men har vi inte haft choklad och sånt där också? Nu höll du på att säga någonting som jag inte skulle sagt. Oh, man, vad var det? La. Jag bor i... Jag är bara en liten stadflicka. Jaså, var kom du ut? Va? Är du en flicka som har fått hicka i min picka? Picka? App. Picka app. Pick up. Pick up. Pick up. Take some boy. Fan, ja. The fuck do you know? You dig. I have a dig big. A dig big. The dig big. Big dig. Det blev rätt. Det är fan ett modpack. Big dig. Big dig. Sagt att titta på. Big dig. Nej. Säg det ska jag bort på att du satt på. Nej, Big D, det är inget fult. Ett stort gräv. Nej, men här på Technic Launcher är ett modpack som heter Big D. Du använder Big D här till. Jag spelar Big D. För jag kommer ihåg att jag skrattade åt dig. Det finns allt Technic Launcher. Big D, get it now, Technic Launcher. Take some girl. Emil, du har väl kommit till, du vet jag, det är stadigt, vet. Nej, vadå? Du vet, voice cracks och sånt. Du är liksom mogna mer som jag. Yeah. Ja, du tar aldrig. Nej. Vadå, ställ mig här påstå. Det är helt säkert. Vi brukar putta ingenting i min sömn. Nej, men det är helt... Vad som är lite säkert. Efterblivet då. Vi brukar... Nej. Okej, det är gammal skämt då. Nej, men det är ju helt... Konstigt. Hugga träd. Det är helt efterblivet CP-skalet jävla trädhelvete. Så jag... Se nu vad det fick mig att göra. Noggo. Noggle. Du är Noggle. Noggle är fan gott. Vi på ryggen på ett älskar Noggle. Åh. Ja, det är ju. Jag vet, jag älskar det chokladet och fan det nu är där inne i mitten. Det är så jävla gott. Jag ska kunna ta Noggle och bara... Krossa. Det går lugnt. Klockan är bara 10:07. Men gå och lägg dig, Noggo. Hej, Noggo! Åh, vad är det? Jag kommer på en annan glass som låter rymt. Sandwich. Ice cream. Jag vet inte, det var bara dåligt. Rulla me. Aj! Take on me.
Har jag någon för här? Ja. Vad är det för oss? Fuck me. Ramla ner. Wow, här kommer fucking bat, man. Fattar du? Vad är jag? Bat. Hey man, here's a bat. I'm Batman. I'm Batman. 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 Varför gör vi detta när vi ska hålla på och göra typ rymdfarkost? Därför vi är gay. Va? Du, va? Du förolämpar oss. Jag är trött, okej? Okay? Oh, det var träning så här. Jag gillar inte ens att jag är gay, så. Va? Var med allihopa. Ni hör väl här på Rookaput 97,3. Varför just 97, va? Va? Vad är det speciellt för det jävla året, va? Att det är året ägor. Pissrötan så föddes då. Nej, väldigt många. I april föddes det en jävla... något. Ej. Sådana jävla personliga angrepp här, va? Har du benmjöl? Så nu knycklar till dig och göra lite benmjöl och mina ben. Nej, jag har inga. Det är tre ben här uppe. Ja, men jag gör! Hör du? Hör du? Här! Jaha! Ska det ligga ditt span här då? Du kommer... Utgångsförbjud! Kom tillbaka hit! Aj! Aj! Yeah! Behöver vi gå mine också? Dude! What? Holy moly fuck. Svär inte. Det är omöjligt. Det är för fan som att hugga obsidian med wooden pickaxe för fan. Cockblock. Men ditt jävla mongo. Nej, det är inte det är fan tree block. Oh my god. Ja, men för helvete! Oh, jävlar, gick det ju snabbt. Ja, om du crouchar, gör det, om du tar bara en. Gör det igen, jag bannar att servern hugger ner det, sen anbannar det. Det kommer inte ens ta hela vi kommer ha ett halvt svärande träd. Shit, yes. Ja, det hoppas jag. Power of God compels you. Power of God compels you. Helvete. Aj, gör du nu så jävlar i det. Gör det inte! Åh fy fan, vi är irriterad. Nej, jag vet, jag hade inte mycket kvar av den. Okej. Okay. Vi ska mina. Nej. Jupp. We're going mining. Episode 2. Jag tar med mig lite wood. Wood. Are you ready? Nej, jag har ett hjärta kvar. Okej. Okay. Mat ska vi vara här lite. Nå. Nej, shit, ja. Behöver du mer? Ja. Klarkning av vatten. Nej, jag fick chips i halsen. Den sitter kvar också. Okej. Okay. I'm not ready! Jag behöver ett svärd, jag har mitt svärd. Vi är väldigt fattig. Du får ett sten. Ish. Here you go.
Så. Kycklingen är klar. Let's go mining! Vänta, va? Tjorde du med kycklingen? Ja. Yeah. Jävlar, jag behövde den. Jag har den här. Jamen. Ja, du har nog tappat någonting. Ligger där. Ja, fan vänta, du har textpacket. Det är en hjärna, by the way. Så skämt att det var roligare om du... ...för att tappat hjärnan. Badunts. Dum dum. Ja, kol, kol, kol. Dolmar. Okej, ta nu allting. Mucho elegant, allting, mucho elegant. Jag menar. There can only be one. Only be one. Only be one. Only be one Kenobi. Kolla, vi hit the mother load här ju. Jag koppar allting. Eureka! Vi är rika. Vad har hänt här då? I cannot let you pass! Ah, hej. Mer copper. Min. Okej, nu frågan. Ska vi splittra? Eller stick together, better together forever? Stick together, better forever. De mapparna var exakt likadana. När vi körde en Forever Together. Ja. Så jävla gay. Det var ju ren kopia. Okej. Så let's go. Mitt svärd gick fan sönder redan. Save me! What?! Ganska slutt den. Undrar du när du ändå är där upp, kan du göra ett svärd till mig? Men så. Jag drog mina guy. Jaha, jag ska kasta ut dem. Ja, men jag tänkte så... Nej, men nu har jag tagit dem. Nej! Men vad i helvete? Ja, oh, din jävla nog. Jävla nog, vad är det? Kallar du mig nog då? Kill you. I kill you! I kill you right here! I kill you. What the hell are you doing? If you like it, you should put a ring on it. If you like it, you should put a ring on it. Where are you? Vad fan, var är du? Utav varmbra? Fan vet jag. Gick nu ner fel hål. Fel hål. What the? If you like it, you should put a ring on it. If you like it, you should put a ring on it. Hello. Where is my stuff? Where is my stuff? Here is your stuff. Har glas på huvudet. Lol, kolla, jag har hittat en bugg. Det är sent när vi ska till rymden, men man bara har så astronautskit ju. Jag tyckte en sån zombiehead och satte där så blev den en sån. Ja. Jävlar, mycket wood där rummet. Mycket wood. Vi har inte hittat iron ju. We need to find iron. Yes. Oh, I did. Jag bara var inte jag gjorde. Ja. Oh, iron. Är det tin där borta? Det har vi inte hittat något då. Vänta, för jag vet vad fan vi ska använda till. Wow. Dude. Ja? Ravin. Är det diamonds? Nej, det kan inte vara. Var? Nej, det är ni... Här uppe, eller? Ja. Nej, det måste vara tin. Jag har inte mycket cabins då. Yeah, jag har 11 kvar. Jag kan göra lite till här nu. Jag har sticks. Jag har med lite wood också. Det kan vara sulfur. Nej, det tar nej, det brukar vara lava nu. Ja. Här.
Okej. Okay. Ser vi behöver lite tin också. Nu ser vi kan ta oss ner. Vad kolla här. Iron. Yeah. Ja, var guld också någonstans tror jag. Oh, jävlar. Oh. Lava ett hål. Fan, vad är mobs? Jag vet. Vad har du på typ haran? Ingen aning. Nej, jag tror jag ska ha default. Difficult default. Jag tror jag ska ha difficult. Ja, vad har du för difficult? Difficult? Ja, men vad? Difficult? Lappis, det bästa man kan ha. Ja, man behöver ju säkert inte någonting. You never know with these mods today. Det är guld, det är guld. Vad är det? Diamonds? Det är det. Nej, det var inte. Vad är det? Ja, det kanske är sulfur. Sirtus quartz. Och det är det man kan göra med, som jag har gjort den blåa picken såhär. Ja. Yeah. Det kan man göra rätt så bra tools av. Det är väl som iron, kanske är lite bättre, men. Ja. Yeah. Helvete, vad har du någon mat? Jag har en pork. Oh, emerald. Kål, iron och emerald tror jag det är. Är det vanilla emerald? Nej, quantum dust. What? Ja. Yeah. Quantum dust. Ja. Yeah. Ingen aning. Quantum dust. Är det en annan gröna? Diamonds. Ja. Yeah. Ja, yeah, det är quantum dust, ja. Yeah. Det är grönt. Inte diamonds. Vad? Varför ser allting ut som diamonds nu för tiden? Hon ser det ut. Vad var det för någonting? Det var silver ore. Ah, här är diamonds. Diamonds. En. Jävla piss. Jag har slime. Ah, ja, vi har en diamond då. Redstone har ju fan. Vad har jag tänkt på? Det lär vi säkert behöva det. Det behöver man alltid i sån där jävla modpacksen. Chase, jag behöver en ny pick. Så vi till med wood. Nej. Hur mycket sånt kvart har du? Kvart? Två. Fan. Är jag inte här någonstans? Damn it. Men vi har iron. Ja, yeah, ska jag ha furnace här. Ta in... Där, så. Vad är in här? Jag lapis här. Cool. Junk. Sikt. Du kör på ringen. Du kör här på ringen. Har du lyssnat på den senaste Epic Rappers of History? Nä. Vi får ta göra det sen. Jag tycker att det tar evighet av att smälta. Yo, homeboy, finish this rhyme for me. My name is Baba T. I put your balls in the mouth of Baba T. Jag har glömt efter det. Det är det enda jag kan också. Yo, homeboy, finish this rhyme for me. Se. My name is Baba Fett. Put your balls in your mouth. Baba T. Baba T. You know what I'm saying? Så skönt Hitler han, jävla Hitler. Jag har lyssnat på den innan också, den klassiker om Shakespeare med Dr. Seuss. Yeah. You rap fast, you do. You rap fast, it's true. Now let's see how you rap versus the thing one and two. Oh, oh, no, no, smash your globe. Det kommer någon utav tvillingar. Yo, you may have wrote the script, but now we're running the show. Wow, vad är detta? Guld! Vi fan är på nivå 16. En guld. Varför hittar jag bara värdefulla grejer en? Nej. If you like it you should put a ring. If you like it you should put a ring on it. If you like it you should put a ring on it. Har du fått den på huvudet så? All single ladies, all single ladies. Put your hands up, ey! Nej, vi kan inte. Dude. Nej, det... Yep. Miljontals olika år så. Typ en sån klon. Yep. If you like it you should put a ring on it. Det var två diamonds. Vi kan göra en pick nu.
Om vi bara var obsidian. Fuck you. Jag hittar ganska mycket iron. Ja, yeah, det är bra. Ta kol, jag har bara en halv stack. Varför jag använder en halv stack för att ha torches just nu? Vi behöver en NASA workbench. Jag har ingen aning om man gör den. Jag kan kolla. Wow, den ser epic ut i alla fall. LED invar elektrum och crafting table. Det ska väl inte vara så svårt. LED är ju bara som att man LED invar gör man med. Invar blend som är pulverized iron och pulverized ferrous metal. Lead ingot, vad fan är det? Det är vanligt LED lead ore. Ja, ja, det har jag rätt mycket av. Ja, också 7. Ferrous är det som är rarest här. Jag hittar precis. Men man kan få det, det samma i den pulverizern. Så finns det en sån chans att ta irons, finns en chans att du får en sån, vad heter det? Ferrous grej där. Ja. Aj, så mycket mina. För mycket. Jag vet inte vad man ska ta. Vad ska jag ta först? Så går man tillbaka så fram och tillbaka. Ta lite av det, lite av det. Ta det jävla quantum-grejen också, eller vad det heter. Ja, man kan ana till vad man behöver. Det är dyrt att göra space suit. Ingen aning. Vi behöver ju... ett av sån oxygen-skitet. Kallat skit. Oxygen-mask. Åh, helvete vad rädd du är. Zombie. Och så sån tub tror jag också. Man sätter på här. Sån fallskärm. Antar jag för dig fallskärm. Sån guide där.